Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal och ytterligare en adventskalenderöppning. Idag så är det Lilla ifrån Bodyshop. Jag har redan öppnat de två större och jag är så taggad. Don't mind the nails. Precis när jag satt och gjorde mig i ordning så poppade två stycken av. Jag är ledsen, min nageltjej på semester, ni får stå ut, det ser hemskt ut. It's fine, get over it. Nu ska vi öppna Bodyshops lilla adventskalender och jag är så taggad. Alltså för er som inte vet det, om ni tittar på de andra videorna så vet ni det redan. Jag har jobbat för Bodyshop i otroligt många år och de har varit otroligt otroligt bra i väldigt många år. De senaste 2 åren så har de varit sämre, ganska markant mycket sämre än tidigare. Men den mellan och stora har faktiskt varit riktigt bra i år. Så jag får faktiskt säga att jag är taggad på den här lilla videon. Ni hör också det, jag är lite förkyld, lite snuvig. Ni får ursäkta mitt snörvlande. Men antingen så är det en vecka utan videor eller så får ni stå ut. Och jag tror att majoriteten av er väljer stå ut. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag heter Margareta, jag öppnar över 100 adventskalender varje år. Och jag älskar skönhet. Och älskar att unboxa saker. Så låt oss se, det här är alltså den lilla. Den är blå i år, den brukar vara lila, alltid. Jag är lite osäker på det var. Förra året så var ju den stora som kostade 4 500. Den var ju blå förra året, men den här brukar alltid vara lila. Jag älskar också att de har gått tillbaka till att ha även den billiga, eller den här lilla då, i små kartonger istället för att alltså tidigare har det varit såna här, du vet, luckor som man river upp och de är så jobbiga att öppna för mig, tycker jag. Så nu öppnar vi The Body Shops minsta adventskalender. Glöm som sagt inte att prenumerera, det hjälper mig jättemycket. Och så hoppar vi in, nu har inte jag någon nagel på de här ens att använda som verktyg. Jag ska ta min trusty lilla pinsett här. I första Body Shop luckan i den lilla i år alltså, så är det en strawberry shower gel. Och det är i ministorleken, inget konstigt. Den här kalendern är inte jättedyr, jag tror att jag betalade ungefär 600 kronor. Alla Bodyshops kalender är länkade nedanför. Ni får jättegärna använda mina reklamlänkar om ni handlar en kalender. Men det här är alltså strawberry shower gel. En väldigt söt, härlig, god. Den här kalendern är ju definitivt lite mer marknadsförd till barn. Jag vet att det är så Bodyshop också tänker. Och ja, spännande, vi får se vad som är här i. I lucka nummer 2 så har vi fått hand cream i British Rose. Sedan de gjorde om British Rose doften så är ju det en väldigt väldigt fräsch doft. Tidigare tycker jag att den har varit lite småtantig, men den är ännu bättre nu. Det doftar verkligen som ett nyöppnat paket rosor. Oh, tippat populär bland kidsen. Som sagt, jag har jobbat för Bodyshop i ganska många år. Jag blir alltid lika chockad när kidsen kommer in och köper någonting från Rose-serien. Väldigt, väldigt otippat måste jag säga. Men väldigt poppis. Hand cream ifrån British Rose. Nu ska vi se här. Trean är här nere. Låt oss. I lucka nummer 3. Fade Lip Balm, också superkid favorit alltså. Det här är Born Lippy i Raspberry. Det är ett läppbalsam med väldigt lite färg. Alltså typ du kommer inte se det, men liten hint utav rosa. Doftar hallon, helt ok faktiskt. Väldigt poppis bland kidsen som sagt. Så that's fine by me. I lucka nummer 4 så har vi lite utskillnad. Jag har pratat om det här i de andra kalendrarna. Är det någon kalender som jag tycker det är okej med så är det den här lilla. För att den är ju så pass mycket billigare än de andra kalendrarna. Men jag avskyr sånt här. Speciellt den här gör mig typ sur. Så jag ska inte ens bry mig. Den här heter då, om ni vill bry sig. Nej. Plant Based Fiber har de i alla fall ändrat de här. Rami. En Rami. I don't know, I don't care. Lucka nummer 5. Vet ni att vi har öppnat 40 adventskalender hittills? 40! Vi är alltså snart halvvägs, nej det är vi inte. Det är över en tredjedel. Nästa doft eller shower gel vi har fått är lilla British Rosen. Som sagt, chockad över hur mycket barn det är som faktiskt tycker om den brittiska rosen. Men den är här. Och ja, vad ska jag säga om en duschgel alltså. Kan inte säga super mycket. Faktiskt. On again, off again.
Love you like oxygen. Nu har jag suttit på TikTok för mycket igen. Det blir så, eftersom jag är lite småsjuk hörni. I lucka nummer 6 så är det The Body Shop's Tea Tree Skin Clearing Facial Wash. Tea Tree-serien är ju den som Body Shop marknadsför till aknehud. Alltså det är en ganska uttorkande, tycker jag, serie som jobbar för att hålla huden ren. Jag tycker inte jättemycket om Tea Tree. Det är en väldigt uttorkande serie. Och de flesta som har akneproblem har inte akneproblem som behöver torkas ut. Det finns sån typ av orenhet och så. Men I don't like it at all faktiskt. Med det sagt så är faktiskt rengöringen ganska härlig så. De doftar ganska starkt utav Tea Tree. Och jag kan starkt rekommendera typ deras handtvål i Tea Tree och så. Luktar ljuvligt, det luktar så rent och fräscht. Men inte min favoritserie till ansiktet direkt. On again, off again. Lucka nummer 7. Låt oss se. I lucka nummer 7 så har vi fått en... har de tagit tillbaka Satsuma nu? Satsuma har ju varit en sån där doft så länge jag har jobbat för typ Body Shop. Från början var det väl permanent. Den har funnits, sen har den inte funnits. Och sen har vi fått den tillfälligt. Och sen har den försvunnit. Och sen har vi fått den igen. Och sen har den kommit tillfälligt igen. Och sen har den försvunnit. Det är en av Fredriks favoritdofter, min festman alltså. Och det är också en otroligt populär doft. Jag vet inte riktigt varför de inte har det kvar. Eller liksom vad de håller på och giddrar om. Men det är... en citrusdoft, alltså Satsuma, väldigt fräsch, det här är alltså hårdtvålen, cleansing face och body bar. Älskar de nya förpackningarna på de här, de är så fina tycker jag. Men de har verkligen gjort en jättefin rebranding med alla förpackningar och sånt. Så det ska Body Shop verkligen ha en big up för. Men jag vet inte, men som sagt de här kalendrarna ser väl likadana ut i Storbritannien, Sverige, alla andra länder som finns, Body Shop finns i. Och i de länderna så finns ju Satsuma kvar, jag tänker framförallt på Storbritannien. Så det kanske inte är så konstigt att den är med. Ta en liten vatten så bra. Oh my goodness, is alltså, vilken grej. 8. Oj oj. I lucka nummer 8 så har vi en body butter. Vad har vi fått? Vi har fått mango. Den här är ju, det måste ju vara en utav deras bästsäljare numera. De har som sagt gjort om alla body butter formulamässigt, utseendemässigt, allting. När de gjorde det kanske, ja det var typ när jag slutade jobba, så kanske ett och ett halvt, lite mer, snart 2 år sedan. Och den här luktar så jävla gott, den nya formulan. Den är så god, söt men absolut inte överdrivet söt längre. Och väldigt, väldigt fräscht. Jag gillar den här så mycket. Och de nya bodybutterna är ju allihopa väldigt feta. Så att man verkligen kan välja ett bodybutter och veta att man får det här feta, härliga som vi behöver på vintern. Så so that's nice. Mango it is. 9 är det här. Här har jag fått något litet. Vi har fått ett litet handbomb. Kolla, de har börjat med bebisar. De har börjat med bebisar. Åh, bebis. Okej, det här är alltså Shea. Min favorit sort. Det är lite skillnad också. Det här är... hand balm och det här är hand cream. Jag ska vara ärlig och säga att jag jag förstår ju att Shea är fetare än rosen. Men jag kan inte säga mer än så vad som är skillnaden på dem, eftersom det här är någonting nytt. Det står också på svenska, så står det handbalsam och handkräm. Så att jag gissar som sagt att de kör lite på ritual spåret typ eller någonting. Du vet så här, att det ska vara någonting som är lätt att ha i handväskan, sjunker in fint och så. Och en som är mer rik och så på typ kvällstid. Älskar Shea, det är min favorit. Lucka nummer 10 då. En sheetmask. Vi har fått vitamin C sheetmasken. Det är faktiskt min minst favorit skulle jag gissa. Ifrån sheetmaskarna, det är en glow sheetmask. Den är väldigt härlig och återfuktande och så. Men jag vet inte om jag tycker att den ger super mycket lyster. Jag gillar aloe veran och vitamin E mycket mer. Jag tycker man får mer lyster och mer fukt av den. Men det kan också vara för att ingredienserna i aloe veran och vitamin E passar min torra hudtyp bättre. Och därför får jag ett bättre resultat. Men det är alltså vitamin C sheetmask i alla fall. Very excited. Låt oss hoppa in i lucka nummer 11. I lucka nummer 11 så har vi fått minin ifrån shampoo i Shea-serien. Brukar det vara mitt mest använda shampoo balsam. Även liksom när jag bytte, för jag har varit på Body Shop och sen har jag varit butikschef på en annan kedja. Och sen har jag varit tillbaka på Body Shop och
Jag har använt chia, shampoo, balsamet däremellan och sånt. Jag älskar det. Men jag vet inte riktigt hur det är sedan de gjorde om dem. Som sagt, alla produkter ifrån Body Shop numera är veganska. Och de har gjort ett jättehållbart, såhär, vad ska man säga, en hållbarhetsresa där allting ska vara mer typ lättare att återvinna. Alla flaskor är återvunnen plast. De har också gått lite till natural route, typ att mycket av ingredienserna är naturligt framtagna och så. Och därför så är det en del produkter som de liksom har formulerat om sen jag slutade. Men chia, shampoo och balsamet har alltid varit en superfavorit i det här hemmet. Så I like that. Jag är väldigt torr då. Och det här gör mig också jätteglad. Och Body Shop brukar vara bra på det. Vi har också fått balsamet i samma. Säger det alltid i alla adventskalenderöppningar att jag hatar att få bara ett shampoo eller ett balsam. Jag vill ha den kombinerade, för det är mycket större chans att jag faktiskt tar mig tiden och testar när jag kan testa hela systemet. Sen skulle det vara kul i någon av de här kalendrarna något år om de slänger med typ hårmaskerna eller så. För att hårmaskerna och skrubben till hårbotten och det är det bästa i Body Shops hårsortiment. Och jag tror verkligen att det är en produkt som folk inte riktigt ser och glömmer bort att de finns, och de är skitbra. Så ja, chia, shampoo och balsam i alla fall. 13 har vi här nere. Nu ska vi se här, nu börjar det väl att åka ut snart här nu då, när jag börjar på botten. Wow! Chilla, Body Shop, så jävla arg. Shit, mannen. Chilla, chilla. Åh, här sitter en liten frans på min nagel. Så jävla fransy, hörni. Det var för att jag klippte de här fransarna. Sen har vi fått en liten shower gel till, och det är Pink Grapefruit. Mest populära. Jag tror också att det här är anledningen till varför Satsuman inte längre finns. För att vi i Sverige i alla fall väljer alltid typ Pink Grapefruiten framför Satsuman. Det är en väldigt liknande doft, även om de är väldigt annorlunda. Väldigt, väldigt återfuktande är Body Shop shower gels. Eller nej, de är inte återfuktande. Shower creamsen är lite återfuktande, men de är väldigt icke uttorkande. Och de är väldigt härliga och de doftar väldigt, väldigt gott. Jag gillar det super mycket. Okej, jag får lägga det där. I don't care anymore. Sen har vi en till lip butter som jag vet går hem till kidsen. Och det här är en då som jag inte har testat, för det är den nya förpackningen och ny formula, och det är lip butter i strawberry. Oj vad gott det luktar. Och fy fan vad det här kommer att gå hem hos kidsen. Och de här läppalsarna som heter lip butter, Born Lipping, tycker jag bara är okej. De här som jag öppnade tidigare, jag vet att de nästan är populära bland kidsen. Men jag som har faktiskt väldigt torra läppar älskar lip butter såna. Jordgubbe är väl kanske inte en dödsfavorit i doft, men still. Jag vet inte om jag tycker att det är det bästa marknaden, men de är väldigt, väldigt bra. 15. I 15 har vi fått en till shower gel. Det är deras mango. Någonting som de verkar ha slutat med i sina kalendrar, som gör mig lite ledsen nu när jag äntligen har badkar, verkar ju vara badkarsprodukterna. Väldigt mycket shower gels här. Jag kan dock säga det. Body Shop, jag vet inte om de har några badskum längre i sitt sortiment, men de här är sjukt bra att göra badskum med. Luktar jättemycket och blir väldigt mycket skum till väldigt lite produkt. Bra tips. Sen har vi en liten ansiktsmask i lucka nummer 16. Och det här vet inte heller. Vi vet allihopa att den här kalendern är som sagt marknadsför till barn mest. Jag säger inte att en vuxen inte skulle tycka om dem, för det tror jag. Det finns jättemycket, allt det här passar liksom till en vuxen. Men jag vet att de är väldigt marknadsför till barn. Och jag tycker generellt att är du vuxen, så försök att ha råd med, ta dig råd, kalla vad du vill. Jag menar, jag fattar att alla har olika ekonomier, men ta dig ett steg upp. De brukar vara ganska mycket bättre för en vuxen, för att inte så jättestort hopp i pengar. Men i alla fall, det här är Himalayan Charcoal, och eftersom den här är marknadsfört till barn, så tycker inte jag om att den här är med. Det här är en ganska hård, eller väldigt hård lermask som exfolierar och djuprengör. Det behöver inte ett barn. Hade hellre sett rosen eller något sånt. För att jag vet samtidigt att barn gärna håller på med masker och så. Jag har själv syskonbarn, jag vet att de är, att de gillar det liksom. Men ja, så lilla masken där, hade önskat en annan om jag hade fått önska. Och det får jag ju såklart inte, men jag gör ändå. 17, en hårklämma. Men gud, den går inte, jo den går att öppna. Den var faktiskt väldigt söt. Och bättre än typ en sån här liten loaf eller något. Love you like oxygen. Oj, bra kläm
bra kläm, alltså bra styrka i den här. Alltså jag är ju egentligen inte så arg på det här. Jag tycker det är ganska nice utfyllnad. Om de måste ha lite sånt liksom. Men jag saknar verkligen Body Shops fina djurhårband alltså. Sedan har vi fått shower cream i almond milk. Det var det här jag menar med att de andra är shower gels. De är lite lättare. Shower creamsen är lite fetare. Det är fortfarande en duscha av produkt. Så den sköljer av jättefint och löddrar och så. Men den är lite rikare och därför lite mindre uttorkande. Inte för att de vanliga är det speciellt mycket. Men också liksom nästan lite återfuktande liksom. 19. Än så länge så tycker jag att den här är trevlig. I 19 så har vi fått, jag fattar inte varför det är envisat med British Rose jämt. Jag pratar om det här i de andra videorna. Jag har pratat om det de sista 7 åren. Vi har pratat om det när jag har jobbat i butik i alla år. Men detta eviga tjatade om British Rose. Jag vet att den brittiska rosen är mest populär i typ England. Men resten av världen bara, screw that. Det här är deras shower scrub. Och kan inte diskutera British Rose med. Jag är över British Rose. Gillar dock att de har gått över till squeeze-tuber och inte burkar. Mycket bekvämare tycker jag. 20. En sheetmask. Här har vi då den, en av dem som jag tycker är väldigt bra. Och det är The Body Shops Vitamin E Quench Sheetmask. Det är en fukt och fett... alltså både en fuktgivande och en fettgivande sheetmask, jättetrevlig, man får mycket lyster. Jobbar med hudbarriären, I really like it, plumpar ur det väldigt mycket. Den är bra, tycker jag. 22. I 22 har vi en till hårdtvål. Vet inte hur taggad man är som ett barn att få det. Men jag blir glad för Shea. Shean är också fantastisk att tvätta era penslar med. Om ni vill ha ett bra tips. Cleansing face och body bar. Samma som vi pratade om där innan vi fick en satsuma ju. Lucka nummer 22. Där har vi fått en handkräm och vi har fått strawberry. Den kommer gå hem hos folk dock. Den är väldigt härlig. Den är väldigt söt och så. Men som sagt, jag tycker att de har mognat till och fräschat till typ alla Body Shops produkter i och med omformuleringen. Så roligt ändå, jordgubb. Jag brukade inte tycka om jordgubb för att ha alldeles för sliskig. Men den är mycket, mycket bättre nu. Lucka nummer 23, där har vi en till shower cream. Ja, alltså vi har ju fått några shower creams ska jag säga, eller shower gels. 1, 2, 3, inte den, 4, 5, 6. Det här är avokado, det är deras nya, eller den är väl kanske inte så jävla ny längre, men fan nice. Så shower creams, det är en grej. Men jag fattar också, det är väldigt lätt att ha i en kalender. Sista luckan då för Body Shops adventskalender för i år är en body butter. Och vi har fått body butter i almond milk. Ja, ni hörde ju vad jag sa. Jag tycker om almond milk jättemycket. Så cheasmören är, eller vad heter det, body butterna är super härliga, så jag är inte alls sur över det. Den här är on brand för Body Shop. Jag tycker att det är en rolig mix. Hade jag byggt ut någonting i den här så hade jag bytt ut ansiktsmasken till rosmasken istället. Och jag hade nog plockat bort de två barsen. För att jag tror helt enkelt kanske att kidsen inte älskar det. Personligen så fattar jag grejer, men jag har alltid tyckt att det är tråkigt att få badgrejer i kalendrar. Men eftersom jag nu har badkar så hade jag tyckt att det var roligt med lite badgrejer. Men det kanske bara är jag. Tack för att du kikade på dagens video. Glöm inte bort att kika in på de två större Body Shops kalendrarna. Sen har jag fan inget mer att säga. Jag lämnar en reklamlänk här nedanför till samtliga Body Shops adventskalendrar om det är så att ni är sugna på att handla dem. Annars så finns det som sagt 40 andra adventskalendervideor att kika på kanalen om ni är sugen på någonting annat. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.